Ja, så att ja, och sen när ni går hem sen, då tänkte jag att gå försiktigt och så då. Och så ser ni några som börjar vilja slåss och hålla på och så då. Då lär ni ta i ordentligt och slå tillbaka hårdare. Ni fattar det va? Ni kan inte säga bara springa, utan då jävlar, då visar ni hur man gör ninjutsu, karate, judo. Karate. Vad fan heter det? Det andra, det snabbaste. Taekwondo! Gör ni taekwondo? Thank you.
ledigt. Det är lugnt och skönt. Då tar ni en lugn och fin helg. En riktig rundgång. Det är bra för öronen.